välkommen till vlogg nummer 3. Och det här handlar om Alla hjärtans dag. Och det är det enda det handlar om. Det är kanske också förresten en av de sista vloggar som jag gör på svenska på ett bra tag. Så satt jag och Elsa och kollade på några vloggare som pratar på engelska och så. Och jag har ju själv tänkt på det. Sen så sa Elsa så här: borde inte du, eller vill inte du göra vloggar på engelska? Och då tänkte jag, det här är ju som, någonting som jag tänkt på. Men jag tänkte att nej, men kanske inte behöver göra. Orka liksom så. Men jag tror att det kommer bli skitbra. För att jag får träna på min engelska och lära mig det. Och det finns några personer, ja, det är inte så jättemånga som kollar på mina vloggar. Men det finns ju några som kollar på mina vloggar. Och tycker att, ja, ah, men shit, du borde göra på engelska. Det vore ju coolt. Men idag är det Alla hjärtans dag. Och jag tänkte att jag skulle göra något litet för Elsa. Och hon är iväg just nu. Till hennes plugg. Hon har plugg idag, så hoppas att det går bra för henne. Men ja, jag tänkte visa er vad jag ska, hur jag har tänkt ut den här grejen. Jag har suttit och funderat ett bra tag, typ en timme eller så, har legat i sängen och bara kört, okej, hur ska jag göra? Sen kommer på bästa idé. Okej. Hon ska komma fram till den här. Det är ett halsband som jag faktiskt köpte typ ganska nyligen efter jag träffade Elsa. Och jag tänkte så här, shit, det här är ju så Elsas stil. Som ni ser så är det här hennes dörr och det är här hon kommer in. Och jag tänkte ha en lapp här nere på golvet där det står lite vad hon ska göra. Jag tänkte att hon skulle ta kameran när hon har kommit hem, filma en slags skattjakt. Så om vi kommer över hit så tänkte jag fixa lite här. Kanske jag har massa post-it-lappar. Så jag tänkte att jag skulle sätta upp det som hjärtformat och så är det här den första ledtråd som jag kommer ha, som kommer leda henne till olika grejer, olika ställe i hennes lägenhet. Jag tänkte att jag skulle diska lite grann också. Och så blir det också mera saker i det här skattjakt än att bara liksom de här tre ställen ska du gå till. Jag tror att jag kan göra flera saker samtidigt nu. Så jag tänkte att jag ska diska, göra smoothie och göra matlåda till mig. Jag tänkte värma lite grejer och göra ägg och ris och ja. Oh shit. Bråttom! Jag måste hinna med till jobbet också! Undrar om jag hinner. Så sjukt att jag hinner, även fast det var asbråttom. Nu väntar jag ju bara på att Elsa ska komma hem, ta upp kameran, börja filma sig själv, hitta alla ledtrådar och så. Och sen kanske i slutet skriva något sms eller något sånt där. Då vet jag att hon har sett. Men vi får se. Här kommer ett klipp från den kamera som Elsa kommer filma med. Hoppas jag i alla fall.